Upp med stå. Oj. Ja men. Kolla in. Vad stor och stark. Ja. Hej. Titta hit. Ja. Du snackar då. Rapa. Oj. Oj, vilken rap. Oj, oj, oj. Får vi snacka? Titta hit och snacka lite grann. Upp med huvudet. Upp med huvudet. Upp med huvudet. Hallå. Hej. Prata. Hörru. Oj. Hallå. Ah. Prata. Vad sa du för något? Vad kan du säga? Upp, upp. Drrr. Nu vill han inte prata när man ska filma. Titta. Upp med huvudet. Upp med huvudet lite grann. Hallå! Hej! Upp med huvudet. Upp med huvudet lite grann. Hallå! Men. Och upp och stå. Oj! Men. Goj, goj. Goj, goj. Hej. Hej. Ja. Vi snackar. Har du upptäckt fötterna? Det är det kanske. Ja. Titta. Haha. Upp och stå. Oj. Hej, snygging. Åh, snicke.